höjdpunkter då, och där Luleå fick en bra start i matchen och gjorde 1-0. Titta här på Robin Kovacs fintarskott och Niklas Olausson, 12:e målet för säsongen. Hans bästa notering någonsin i SHL vad gäller antalet mål. Andra perioden så, och Simon Bertilsson med den här passningen och titta på Bokvist. Jesper Bokvist, så där kan man ju egentligen inte göra som Bokvist gör, men han gör det ändå och gör 1-1 och kvitterar för Brynäs i mittperioden. Och Brynäs skapade en del chanser till, Alexander Bjurström till exempel, men det var två bra målvakter, Joel Lassinantti i Luleåkassen och Joakim Eriksson i Brynäskassen. Tredje perioden, Jesper Bokvist till Kjellman som har gjort 3 mål tidigare under säsongen mot Luleå, men lyckas inte i den här matchen få dit någon puck, men en bra möjlighet. Luleå då, ja, de skapade också en del chanser, titta här. Här är Farley som är framme, men Joakim Eriksson klarar det skottet. Det blev förlängning och till slut så var det Luleå som drog det längsta strået där Erik Gustafsson, skottvillig, skickar in pucken och Emil Larsson, släkten är värst, avgör och skickar in pucken till 2-1 för Luleå som tar sin 6:e raka bortavinst. Och statistiken berättar följande, 19 skott av Brynäs, 30 skott av Luleå som tar med sig 2 poäng till Norrbotten. Skön seger, skönt att komma och plocka poäng här igen, så att åka hem med 2 poäng får vi vara nöjd med. Hur känns det egentligen? Du är ju från Strömsbro från början och kommer hit och avgör mot dina gamla lagkamrater en gång i tiden. Ja, nej, jätteskönt. Alltid kul att få avgöra, alltid kul att vinna här, så att jag är nöjd med.